Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Två. Kör. Ett Skenbäst, två Tegallo. Där bakom tre Klackmalva, en bit ner från 20 startande 10 Solflamma. Mellan hästar 5 Furirud Marie. Där finns även 14 Birkeflört. Längre ner i andra spår, Alma Mollin, tre Klackmalva har ledningen. Markförlust Solflamma. Där bakom två Tegallo. Kommer alldeles strax upp till 500 meter i trakterna kring 1.38. 12 Alma Mollin via tredje. Klackmalva före Tegallo, 5 Furderud. 5 Furderud Marie där i andra, längre ut 12 Alma Mollin. Därefter i andra spår 14 Birkeflört. 4 Salmiak som i sin tur följs av 13 Lyckorus LK. Vi har de här i utgången av svängen om en stund upp till varvning. Klackmalva före Tegallo, 5 Furderud Marie där i andra, Alma Mollin längre ut i banan. Kilometertiden 35 och en halv. 3 Klackmalva, 5 Furderud Marie på utsidan, där i tredje duon 12 Alma Mollin, 13 Lyckorus LK. Tvåa i andra spår, där har vi 14 Birkeflört. Tredje ytter för 4 Salmiak, följs av 7 Jonas S. Nypon. Då är det galopp i ledningen för 3 Klackmalva. 2 Tegallo. Utvändigt 5 Furderud Marie. Fortsatt är i tredje. 12 Alma Mollin, 13 Lyckorus LK. Innanför finns 14 Birkeflört. Alldeles strax in i svängen med 2 Tegallo främst. Ut igen vidare spår då, 13 Lyckorus LK. 5 Furderud Marie där i andra, 12 Alma Mollin i tredje. Vi är i mitten av svängen. 2 Tegallo, 13 Lyckorus LK är där på utsidan. 13 Lyckorus LK, Tegallo Skenbäst tredje, 13 Lyckorus LK, här kommer Skenbäst, här kommer Jonas S. Nypon, 3-4 hästade bredd, mindre än hundringen till mål, 7 Jonas S. Nypon tillsammans med Jan-Olof Åberg längst ut i banan, 7 Jonas S. Nypon. Gratulerar! Ja, tack ska du ha. Överraskad?
Ja, det var jag väl egentligen. Det var ganska mycket bra hästar med som hade gått bra mycket fortare än vad hon har gjort. Hon har väl hoppat bort sig väldigt många gånger ifrån start och sen har hon ju gått ganska bra i skymundan. Men det var väldigt många bra hästar så det var roligt att de sköttes i alla fall. Och idag var det ingen galopp under vägen? Nej, det kändes stabilare ändå idag. Jag backade ner bara bakom hästar idag och körde ingenting. Utan sen löste det sig bra på baksidan och kom ut långt ut i spåren. Och det var lite segt en bit in på upploppen, men sen släppte det. Hade du gjort några ändringar inför den här starten? Nej, det har jag inte direkt gjort, utan det är ungefär som det var det. Kul! Lite mognad bara. Hur rullar travlivet på annars för John-Olofs del där uppe i Bollnäs? Ja, då, vi har nöter på. Vi har 20 hästar, mycket unghästar och lite inkörningar och sånt där. Så det har vi rullat på i alla fall. För du har ju en i lopp 10 också. Är det läge att ta ytterligare en Victoria när du ändå är på hugget? Ja, hon har väl gjort det bra ändå. Men det är många hästar där också som har gått bra många sekunder fortare än hon är i alla fall. Så att hon kan få en skaplig klant i alla fall. Men... Stort grattis till den här segern. Tack ska du ha. John-Olofs tillsammans med Jonas S. Nypon. Svaret på dagens femte lopp.